Hallå. Hej. Hej. Är det gott? Kjempegott. Vad ska vi snacka om idag? Det som vi inte gör när det är andra människor runt oss. Mm. Det som vi väntar till vi är helt alene med att göra och som vi bara gör då. Det blir fælt och flaut. Det som vi liker. Kan jeg filme inn i nesen også? Greit.